Det är aldrig några konstigheter. Hon är väldigt lätt att jobba med och hjälper till. För mig är det jättelätt att jobba med det. Hon är vad jag kallar en konstnärssjäl. Hon har förmåga att uttrycka sig väldigt bra verbalt och förmedla texter med sin röst, vilket ger henne en väldigt unik klang och en väldigt unik output. Framförallt så är Sonja för mig en väldigt, väldigt varm och generös människa som jag tycker väldigt, väldigt mycket om. För att du finns, för att du kan, du leder vågorna mot land, du river murarna mot världen. Nu idag så har ni suttit och bara matat på med intervjuer, men det känns ändå som ett ganska glassigt liv. Är det det eller? Det kan jag tänka mig att det gör.